Och vi fortsätter på barntemat. Världsartisten Adele har ju precis avslutat, jag tror att det är över 100 dagar av live-turnering. Mm. Jag såg en jättegullig bild på Instagram där hon hade, hennes son och hennes man hade satt upp Mommy Welcome Home eller någonting, såhär, ja, great precis. Job eller någonting. Ja. Himla gulligt. Nu får hon lite ledig tid där. Nu får hon ledig tid. Och vad ska hon göra under den lediga tiden? Jo, men hon har ju sagt lite här. Från scenen då på den sista spelningen så sa hon faktiskt att hon är sugen på att bli mamma igen. Mm. Och det går ju emot lite av det hon har sagt tidigare. Men nu blev det alltså stora rykten här om att hon redan är gravid. Hon sa ju där att nu ska jag gå hem och skaffa barn helt enkelt. Och vi ses på andra sidan, sa hon. Så att nu undrar man ju såklart om hon redan är gravid eller om det bara är så att hon vill bli gravid. Det måste vara sjukt jobbigt med den pressen. Att annonsera för hela världen att nu ska vi försöka skaffa barn. Ja, eller hur? Lite intressant att hon ändå vågar säga det. Mm. För bara fyra månader sedan, så sa hon ju att hon inte ville ha fler barn. Mm. Hon har ju en son sedan tidigare som snart fyller 4. Jag fattar. Så att, ja, hon verkar vara lite fram och tillbaka där. Hon gjorde ju en annan liten helomvändning där också. Hon gav löftet att hon kommer tillbaka om några år. Och hon har ju tidigare sagt att hon kommer ta ett uppehåll på så mycket som 10 år för att inte missa sin sons uppväxt då. Så att hon verkar lite fram och tillbaka med hur hon ska göra med sitt liv.